visst är det är det som är så roligt, det är fascinerande, vet du. Och sen, man blir bekant, och sen gör man sen liksom på rösten en bild där de ser ut, och sen brukar inte det stämma, vet du. Så det är så roligt det, vet du. Och sen är det för det mesta trevligt folk, allt radiofolk, alla jag träffar på, det är trevligt folk då, så jätteroligt, vet du. Det är fantastiskt då, ja. Jo, han körde också med Gainmaster, den killen då. Zero Gainmaster. Sen hade han körde mest 80 meter och mycket sånt då. Men han hade radio även nu för 27 också då, så han skulle börja köra det mer då. Han har ju börjat med 27 då, så han hade intresse kvar för det, så det var ju också roligt det kom. Ja, okej, Roger. Nu hoppar jag in här. Fortsätter att spela in lite grann. Kan bli intressant för de som vill titta på hur det låter över repeatern och hur det fungerar. Ja, men vad kul! Ja, men jag säger det. Det är ju otroligt spännande. Man kan träffa andra människor. Även om inte man känner varandra sedan tidigare, så i och med att man pratar om teknik och sina egna erfarenheter, så kan det kännas som att man känner varandra då. Fast det är första gången man träffas, kan. Ja, det är inga problem, Janne. Det är bara roligt. Bara roligt om du spela in det där då. Det är inga problem alls, du vet. Det är så de ser hur det går på repeatern, och det är inga problem alls det. Absolut inte det. Det är okej, det, vet du. Det är okej det. Ja, det är men så sa jag, det är killen. Han var lika gammal som dig då, vet du. Den här killen, och blev lika gammal som dig då, så jag var hemskt trevlig. Han har bott här i Sverige och var 10 år, så han pratar bra svenska. Han är från Österrike. Pappan var amatör bodde kvar nere i Österrike, eller vad säger jag, förlåt, Schweiz då. Repeater soft mode. Stand by in case you'll be called. 73.